Då ska vi se. Då ska vi ta lite härliga textuppgifter här med derivata som tillämpning. Vi börjar med den här. Funktionen f av x är lika med ax4 plus bx3 har ett extremvärde. F av minus 1 är lika med 2. Bestäm konstanterna a och b samt avgör vilken typ av extrempunkt det rör sig om. Så att a och b här, de får vi behandla som konstanter, det vill säga som om de skulle vara vanliga tal. Och det enda vi känner till om den här funktionen är att den har ett extremvärde i den här punkten. Det där är ett x-värde, det är ett y-värde. Det kan man börja med att skriva ut. Så det jag tänker börja med här, det är faktiskt att jag vet att den här punkten ligger på min, alltså på grafen till den här funktionen. Den här punkten existerar. Då kan jag ersätta mitt x och mitt y, det här vänsterledet i mitt y, med de här två punkterna. Så då börjar vi med det. Så f av x är då 2. 2 är lika med. Och x ska vara minus 1, så det blir a gånger minus 1 upphöjt med 4 plus b gånger minus 1 upphöjt med 3. Jag har ersatt x med minus 1 och y med 2, eftersom att den punkten ligger på vår funktion. Och så förenklar jag det här lite grann. Negativt tal upphöjt med en jämn exponent kommer bli positivt, så det blir bara 1 av det. Och 1 gånger a är a. Negativt tal upphöjt med ett ojämnt tal blir negativt, så det kommer bli minus 1 gånger b blir minus b. Så där har jag min första ekvation. Det kommer visa sig att det blir ett ekvationssystem av det här. Men sen vet vi att vi har detta vid det här x-värdet då. Minus 1, så ska vi ha en extrempunkt. Vi vet alltså där x är minus 1 ska derivatan vara 0, för vid extrempunkter så har vi lutning 0. Så det jag tänker göra nu, det är att derivera funktionen. Och a och b behandlar vi som konstanter, så vad blir det då? Fram med exponenten, 4ax minus 1 på exponenten. Plus, fram med exponenten blir 3b. X minus 1 på exponenten, då får vi 2 där. Och så vet jag att när vi hittar extrempunkter brukar vi ju sätta derivatan till 0. Vi sätter lutningen till 0, och hur hade det sett ut här då? Ja, 4ax3 plus 3bx2. Vi ersätter f' av x med 0, det vill säga vi sätter lutningen som 0. Men nu vet vi för vilket x-värde, vi vet vilket x som genererar lutning 0, eftersom vi har en extrempunkt där x är minus 1. Så att vi kan ersätta x här med minus 1, för där vet vi att vi har lutning 0, eftersom att det är en extrempunkt. Upphöjt med 3 plus 3b minus 1 i kvadrat. Jag ersatte x här med minus 1, eftersom jag vet att här har vi lutning 0. Och så förenklar jag detta. Får vi då, det där blir negativt, så det blir minus 4a. Och det där blir positivt, så det blir plus 3b. Där har vi vår ekvation 2. Så ni ser, två olika ekvationer med två variabler. Det går ju att lösa med hjälp av ett ekvationssystem. Jag kan skriva upp det lite snyggare. Här. Plus 3b. Där har vi vårt ekvationssystem. Jag kommer köra substitutionsmetoden. Och jag löser ut a i ettan. Det vill säga jag slänger över minus b på den på vänsterledet här, så det blir plus b. Så då får vi 2 plus b är lika med a. Sätt parentes på det här uttrycket. Så a är alltså 2 plus b, då ersätter vi a i vår ekvation 2 med 2 plus b. Så ekvation 2 kommer då se ut så här, 0 är lika med minus 4 gånger a, men a är då 2 plus b. Och så fortsätter vi här, plus 3b. Substitutionsmetoden, hela syftet är ju att eliminera så att man får bara en variabel här, det är därför man byter ut, man uttrycker en variabel i den andra variabeln och ersätter det här.
Så här har vi bara en variabel, så det är precis som en vanlig ekvation. Så den här löser vi. Gånger in 4, då får vi minus 8 minus 4b plus 3b. Minus 4b plus 3b blir minus b. Minus b kastar jag över till vänsterledet. Byter tecken, blir positivt b. Kvar i högerledet har vi minus 8. Så där har vi en av de här konstanterna som vi skulle lösa ut. Och sen så ersätter jag b med minus 8 i någon av de här ekvationerna. Jag tar ettan, den ser lättast ut. Fortsätter här. Hoppas att det inte är allt för rörigt. 2 är lika med a minus b. A, det här är viktigt nu. Det där minustecknet ska med. Plus att b här nu är minus i sig självt. Så att här kommer vi få teckenbyte. A plus 8. Över med 8 i vänsterledet, det byter tecken, blir minus 8. 2 minus 8 är minus 6. Så. Men vi är inte riktigt klara än. Nu ska vi bestämma vilken typ av extrempunkt den här punkten är då. Och då får vi göra en teckentabell. Först och främst så tänker jag ju skriva upp nu. Jag kommer ju vara intresserad av hur det lutar före och efter den här punkten. Och då måste vi använda oss av derivatans funktion här va. Så jag kommer ersätta a och b med mina värden som jag räknat ut. Så att jag drar ett litet streck här. Hur kommer vår deriverade funktion att se ut nu när vi vet vad a och b är? Och då blir det 4 gånger, jag är här uppe, a som är minus 6. X upphöjt med 3 plus 3 gånger b som är minus 8. X i kvadrat. Och f prim av x blir då minus 24 här va. Minus 24x3. Här blir också 24. Kommer det bli minus 24x2. Ja. Och nu får vi då göra en teckentabell här. Då brukar vi skriva x, f prim av x. Vi kan också skriva f av x om vi vill. Vid x-värde minus 1 så vet vi att vi har en extrempunkt, den infon fick vi. Och y-värde 2. Och vi är intresserade av hur lutar det innan den här punkten och hur lutar det efter. Så vi väljer två värden. Jag tänker ta minus 2 här. Och jag tänker ta 1 här. När jag räknade den här uppgiften själv innan så tog jag 0. Som ett värde som var till höger här. Och där fick jag också lutning 0. Och då kan man ju tänka sig att, oj, har den fler extremvärden här? Då visar det sig att där x är 0 för just den här funktionen. Så har vi en terrasspunkt. Och en terrasspunkt är inget extremvärde. Ja, i alla fall. Så därför valde jag punkten 1. Ja, yeah. Det funkar. Eftersom att det var en terrasspunkt vid 0 så har den ju samma lutning innan och efter. Så det är okej. Då ska vi se. När jag ersätter då i min deriverade funktion här. När jag ersätter x med minus 2. Så kommer vi att få, det vill säga här, minus 2 där, minus 2 där. Då kommer vi få ett positivt resultat. Jag visar inte beräkningen men det kommer bli positivt. Ni får gärna göra det själva hemma. Dubbelkolla det. Och ersätter jag x med 1 i min deriverade funktion här. Så kommer det visa sig att jag fått negativt resultat. Och då kan vi ju lista ut vad det här måste vara för punkt. Det har positiv lutning innan vår extrempunkt. Och negativ, och så kommer vår extrempunkt på minus 1,2. Och sen efteråt så har vi negativ lutning. Så det var en maxpunkt. Så att
Svar. Ja, A var ju minus 6 och B var minus 8. Och det rörde sig om en maxpunkt, den här extrempunkten. Så. Ytterligare en textuppgift här då. Summan av två positiva heltal är 42. Bestäm största möjliga värdet på deras produkt. Ja, då måste man förstå vad summa är och man måste förstå vad produkt är. Summa, det är ju när vi adderar två tal, va? Så att adderar vi två tal, det vill säga ett tal plus ett annat, så ska det bli 42. Om vi börjar där då så kan vi väl säga så här. Om det ena talet, om vi döper det till x, vad måste det andra bli då? Det är ganska lätt. Om två tal plus varandra ska bli 42 och vi har sagt att det ena är x, det ena talet. Hur får vi då det andra talet? Ja, då tar vi ju 42 som är summan minus det ena talet. Då måste vi få det andra talet. Så 42 minus x är det andra talet. Och så undrar de... det största möjliga värdet på deras produkt. Ja, produkt är ju när vi multiplicerar de här talen istället. Så då kan jag väl skriva en snygg funktion här. Jag kan skriva p som produkt. Produkten beror på vad x är i det här fallet. Och så skriver vi produkten här. Det ena talet gånger det andra. Och frågan är, när får vi som störst värde för den här funktionen egentligen? När får vi som störst värde på det här? Och vad är det som döljer sig här egentligen? Jo, gångar vi in x här så ser vi att det är en andra grads funktion. Och den har en negativ x2-term. Vilket innebär att den kommer se ut som en ledsen mun. Och vi kan också analysera att ja, den här funktionen har ett största värde. Så vi ska helt enkelt hitta det. Och vi är ju inte intresserade av, här kommer vi ha ett x-värde, va? Men vi är inte intresserade av det. Utan vi är intresserade av y-värdet här. Som symboliserar produkten. Och hur hittar vi den här maxpunkten? Ja, det finns ju två sätt. I kurs 2 så jobbade vi med symmetrilinjer och så vidare. Men det behöver vi inte göra nu. Nu har vi ett mycket smidigare sätt. Som går fortare. Vi deriverar funktionen. Vad får vi då? 42 minus 2x, va? Jag deriverar den. Och så sätter vi derivatan till 0. Varför hittar jag min maxpunkt då? Ersätt p' av x här med 0. Jo, för att vi har lutning 0 vid våra extrempunkter. Så att löser jag den här ekvationen så kommer jag veta vid vilket x-värde har jag min extrempunkt. Flytta över 2x till vänster led, det får det positivt. Dela bort 2an, båda led. Nu blir det 21. Så att när x är 21 så kommer vi få vår, och då kan vi titta här vad vi får för tal. Ja, vad måste det ena talet bli då? Ja, det blir ju x är 21. 42 minus 21 blir också 21. Vi kan också använda vår funktion. Nu kan man gånga 21 med 21. Vi kan också använda vår funktion här. P av x. P av 21 i det här fallet då. Vad får vi för produkt när x är 21? Kan vi använda vår funktion här. 42 gånger 21 minus 21 i kvadrat. Och det kommer generera... vi ska se, har jag gjort rätt här nu? Ja, det har jag gjort. Och det kommer generera ett svar som är 441. Och det är de här talens största produkt. Har vi en till textuppgift som jag tycker är väldigt bra. Vilken är rektangens maximala area? Den som är här. Om ena hörnet ska ligga på den här linjen. Och den ska också befinna sig i första kvadranten. Detta är första kvadranten i koordinatsystemet. Så man kan tänka sig att man kan röra den här punkten upp och ner. Och då får vi olika former på den här rektangen som är här inne. Så först och främst så måste vi ha ett uttryck för area.
Och då kan man tänka sig att, och vi måste ju ha ett generellt uttryck, vi kan inte sätta ett fast x-värde här, så att om vi benämner det här till avståndet till x, man kan kalla det för basen här eller vad man vill, för den här rektangeln. Vad får vi då för höjd? Ja, det här avståndet är också samma sak som den x-koordinaten där. Vad får vi då för höjd här? Jo, hade vi vetat den där x-koordinaten så hade vi bara pluggat in den för den här linjen. Ja, jag ska också möblera om den här linjen, men så här såg den ut från början. Den är ju inte skriven som y lika med kx plus m, men det tänker jag fixa. Så jag slänger över 2x, det blir minus 2x. Där va, och så plus de 100. Så ser linjen ut. Hade jag vetat min x-koordinat här så hade jag kunnat slänga in den i funktionen här, den linjära funktionen, och ut hade mitt y-värde ploppat ut, det vill säga höjden här. Men nu vet jag inte mitt värde på x, utan jag kommer lägga in x i x. Och vad får vi för värde på y då? Jag ersätter vi x med x här, så kommer det se likadant ut. Och y är då hela det här paketet. Y är ju höjden. Så det blir hela det här paketet. Minus 2x plus 100. Och nu kan vi då ställa upp en funktion. Arean beror på vad x är här va. Och arean är ju sidan gånger sidan. Så att där har vi vår bas. Och höjden blir minus 2x plus 100. Och så multiplicera in det här x:et så får vi minus 2x i kvadrat plus 100x. Vad är detta för typ av funktion? Det är en andra grads funktion. Vi har negativ x2-term så det kommer bli en ledsen mun. Ni ser då att vi får ett maxvärde på den här arean. Här har vi vårt x-värde va? Och vårt y-värde kommer bli maximala arean. Så vi får först och främst ta reda på vad har den här maxpunkten för x-koordinat. Sen pluggar vi in den x-koordinaten i originalfunktionen för att räkna ut arean. Så då börjar vi med det. Och hur hittar vi maxpunkten? Ja, som vanligt, vi deriverar funktionen. Minus 4x blir det här va? Plus 100. Och sen sätter vi derivatan lika med 0. Man sätter lutningen är lika med 0. Ersätt lutningen här med 0. Innebär att vi kommer hitta de x-värdena där lutningen är 0, det vill säga extrempunktens x-värde. Över med 4x i vänsterledet, då blir det positivt. Delar bort 4 så får vi 25. Så när x är 25 så får vi den maximala arean här. Ska vi bara räkna ut den också. Och då, jag kan fortsätta här nere. Pluggar vi in 25 i vår funktion som beskriver arean här va. Är lika med, jag kan ta den, minus 2 gånger 25 upphöjt med 2 plus 100 gånger 25. Jag satte x med 25 här. Och vad får vi då? Nu står det ju inga enheter här på längd och så vidare. Och jobbar man i koordinatsystem. Det här kommer bli 12,50. Jobbar man i koordinatsystem då, om man inte pratar om någon speciell enhet, så brukar man göra det till area-enheter. Där var det. Här kommer en lite halvsvår uppgift, men den är väldigt bra. Så vi ska se om vi kan lösa den. En öppen cylinderformad burk, den har vi här, ska tillverkas och ha volymen 125 kubikcentimeter. Vilka dimensioner ska burken ha för att materialåtgången ska bli så liten som möjligt? Det här är ju en mycket intressant fråga. Volymen 125 kubikcentimeter. Då kan vi väl dels kolla på de här ytorna som utgör materialet. Här har vi vår burk. Den ska inte ha ett lock. Däremot ska burken ha en botten. Så att vi kommer få en botten. Och sen så kan man tänka sig så här. Tänk er att själva den cylindriska behållaren här, om man tar och klipper upp den, pang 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 pang, och sen vecklar ut den. Om man klipper sönder en toarulle och sen vecklar ut den, vad får den för form då? Ja, då får den ju faktiskt en rektangulär form. Jag hoppas att ni inser det.
Så att, tänker jag att vi har en burk här. Klipp upp den, veckla ut den. Då kommer det bli en rektangel. Och höjden här kommer ju vara samma som höjden där. Frågan är sen, hur långt är det här avståndet? Ja, det är ju samma avstånd som omkretsen på den här. Och vad, hur räknar man ut en omkrets? Ja, det är diametern gånger pi. Och diametern är två radier. Så diametern, eller omkretsen kan man också skriva som två radier gånger pi. Det är samma sak som diametern gånger pi. Så att 2 är pi. Så detta är mitt material. Jag har också skrivit vad det är för typ av mått som vi behöver och sådär. Då kan man säga så att material, om det blir ju arier här. Materialåtgången blir arier. Så vi kan skriva, hur räknar vi ut arian för de här två figurerna? Ja, det här är cirkel, det är 2pi plus den här arian som då blir 2rpi gånger h, va? Det vill säga sidan gånger sidan. Så här har jag ett uttryck för min materialåtgång. Det finns bara ett problem här. Och det är att vi har för många variabler här inuti. Vi har för många oberoende variabler. Vi har både r och h. Och det funkar inte. Så i sådana här fall så måste man se till att uttrycka den ena variablen i den andra variablen. Och då måste man hitta någon form av samband. Och det är det som är svårigheten i de här uppgifterna. Så här långt så är det egentligen inga konstigheter. Vi har bara kollat vad är det för ytor som materialet består av, och så har vi lagt ihop de här. Men nu kommer nästa då. Vi vet att den här burken ska ha en volym på 125 kubikcentimeter. Ja, om vi bara börjar med och hur räknar man ut en volym för en cylinder? Jo, det är basarean som är en cirkel, R2pi, gånger höjden. Och vi vet ju vår volym, så att vi kan ersätta V här med 125 är lika med R2pi. Pi gånger h. Och nu har vi någon form av samband mellan r och h här. Så vi kan uttrycka den ena variabeln i den andra. Och jag kan välja att lösa ut h här. Jag kan välja att lösa ut r. Men här ska man vara ganska så taktisk när man gör detta. Det finns olika sätt fixa det här på, men jag kommer välja att lösa ut h faktiskt. Så att om vi delar med r2pi i båda led, så löser vi ut h här, va? Då får vi ju 125 genom r2pi. Och så ersätter jag h här borta i min funktion med 125 genom r2pi. Och då ser ni att vi får en funktion som bara beror på radien. 2rpi, och så ersätter vi h här nu mot 125 genom r2pi. Så här hade vi en funktion som beror både på radien och höjden. Det funkar inte. Så att jag utnyttjar det sambandet vi vet och löser ut mitt h och ersätter h då med det här uttrycket, vilket gör att vi bara får en funktion som beror på radien. Och då är, dels så ska jag förkorta här, vi ser att vi kan stryka pi upp och nere, vi kan stryka ett r upp och ta bort ett där nere ur detta uttrycket. Jag kan dessutom skriva lite snyggare att nu beror min area, totalarea, på radien endast. R2pi plus, titta här nu stryker jag dpi:et och dpi:et. Och ett av dem är en och ett av dem där nere. Så då får vi ju 2 gånger 125. Det är ju 250. Och där nere har vi ett r kvar. Sådär. Jag ska ju derivera. Jag vill ju veta när den här är som har sitt minsta värde ju. Vi ska se här nu. R2pi. Så jag kommer behöva derivera den. Jag slänger upp det här r i täljan. Annars så kan vi inte derivera funktionen.
blir det minus 1, va? Den är ju egentligen upphöjt till 1 där, slänger upp potensen i täljan, då byter ju exponenten tecken, det känner ni till. Så att nu väljer vi att derivera här, va? Precis som vanligt. A prim. Vad får vi då? Nu får vi derivera med hänseende på r. Då får vi 2. Och så sätter jag pi framför för det ser snyggare ut. Pi r. Och här. Oj, då blev det fel. Alltså det var minus. Där gick jag lite fastigt fram. Det är minus. För minus 1 framför. Då blir det minus. Och sen minus 1 på exponenten. Och sen väljer jag att snygga till detta genom att flytta ner min variabel där igen, eller potensen i nämnaren. Så. Och så undrar vi ju, när får vi ett minsta värde? Och är det ett minsta värde? Det behöver vi ju kolla upp dessutom. A prim av r sätter vi till 0. Som vanligt, för att hitta extrempunkt för vår funktion. Vi vill ju veta när den här funktionen har sitt minimum. Minst materialåtgång. Genom R2. Hur löser vi den här nu då? Ja, multiplicera med R2 överallt. Då får vi ju 2pi R3. Nu har vi gångat med R2 där. Här försvinner ju R2. Vi vill inte ha vår variabel i nämnaren. Däremot så får vi passa oss här, för att R får inte bli 0. Då är det ingen rot till den här ekvationen. Man får aldrig dela med 0, det vet ni om. Då får vi ta och slänga över 250 i vänsterledet. Och sen delar vi med 2pi. Sådär. Och så tar vi tredje roten ur båda led för att få r ensamt. Tredje roten ur 250 genom 2pi. Och då blir r lika med 3,41 cirka. 3,41 centimeter. Sen borde man kolla upp att detta verkligen är en minpunkt. Det vill säga att man gör en teckentabell. Nu har vi ju inte x utan vi har r. Här har vi, det räcker ju med att veta det här måttet. Vill jag veta höjden med på min burk här nu, så ersätter jag ju r med 3,41 här. Så får jag fram höjden. Men man borde göra en teckentabell och försäkra sig om att det här värdet är en minpunkt. Så 3,41. Där fick vi a prim av r till 0. Vi har så någon form av extrempunkt här. Så att man är intresserad av hur lutar det innan, exempelvis vid 0, och hur lutar det vid 4. Det är ju till vänster och höger om den här punkten. Och så använder vi oss av vår deriverade funktion här. Och ersätter vi, nej, 0 får vi inte anta värdet 0. Ser ni det? Jag kan ta 1 istället. Ersätter vi r med en 1 här, där och där, då kommer det här bli negativt. Så negativ lutning innan. Och ersätter vi r med en 4 så kommer vi att få ett positivt tal. 250 genom 16 får vi där. Här får vi 4 gånger 2 gånger 3. Ja, det kommer bli positivt efter. Och vad är det då för punkt? Jo, det lutar negativt innan. Sen kommer vår extrempunkt. Och så lutar det positivt efter. Så det var en minpunkt. Så att när radien för vår burk är 3,41 cm. Höjden skulle man kunna räkna ut här. Jag har faktiskt gjort det. Höjden är då 125 genom 3,41 upphöjt med 2 gånger pi. Så får man faktiskt en höjd som också är cirka 3,41 centimeter. Hur vet jag att det är centimeter? Jo, för att volymen mättes i kubikcentimeter.
då måste längdmåtten ha mätts i centimeter det också. Så det var en lite mer omfattande uppgift, men mycket, mycket bra. Då har vi ytterligare en uppgift som handlar om geometri. Vi har ett cirkulärt papper här med radien 6,4 cm som man ska vika så att det blir en cylindrisk figur. Och frågan är då hur man ska vika det här pappret för att få så stor volym som möjligt på den här cylindern. Mm. Först och främst så måste man inse här hur det här fungerar överhuvudtaget. Hur kan man vika ett papper som är cirkulärt att bli en cylinder? Jo, tänk er följande situation. Här har vi samma papper. Jag har bara förstorat upp det lite. Tänk er att man viker då. Vi har ett centrum där. Tänk er att man viker pappret här. Rätt upp. Vika upp det. Då kommer vi få en cylinder. Och då måste vi uttrycka de här längderna, alltså det här, vår cylinder kommer ju ha en radionhöjd. Och radien här nere, det kommer ju bli därifrån till dit. Om jag döper den sträckan, sätter den som x, så kan jag säga med hur långt det här avståndet kommer bli. Eftersom att därifrån till dit är 6,4 cm, då måste det som blir över här vara 6,4 minus x. Och nu har jag två uttryck. Dels för radien på min botten här. Det avståndet kommer bli d när vi viker upp här. Ni får tänka er detta i huvudet. Vi viker upp kanterna vid mina sträckade linjer här. Och höjden kommer ju bli 6,4 minus x. Det där, det är ju det vi viker upp. Det blir ju höjden. Så nu kan vi ju uttrycka volymen här. För vår cylinder. Om vi bara tar de här måtten först. Det är ju R2pi gånger H normalt sett. Bas A en gånger höjden. Men hur blir det i vårt fall? Volymen kommer att bero på x förresten. Här. Radien är upphöjt med 2. Och radien, det är ju därifrån till dit. När vi har vikt upp här. Så det blir ju radien upphöjt med 2 blir x upphöjt med 2. Gånger pi gånger höjden. Som är 6,4 minus x. Här måste jag ha parentes. Eftersom att det är två termer. Så här har vi ett uttryck för volymen. Jag tänker multiplicera in detta här. Så då får vi 6,4 pi x2. Då gånger in detta i parentesen. Minus pi x3. Och vi undrar när får vi som störst. Hur ska man vika pappret för att få så stor volym som möjligt? Ja, då undrar vi ju när har vi störst volym. Då får vi leta efter max och ja, eventuella maxpunkter här då. Så då gör vi som vanligt. Vi deriverar funktionen. Det där blir ju 12,8 pi x. Här blir det minus 3 pi x2. Om jag deriverar den så blir det det. Sen så sätter vi derivatan till 0 för att hitta extrempunkterna. Oj, det var 0 där. Är lika med. Jag ersätter v' av x med 0. Så skriver vi upp detta och så löser vi ekvationen. Här kan vi ju köra nollproduktsmetoden, va? Om vi bryter ut x. Då är 12,8 pi minus 3πx. Nollproduktsmetoden är smidig för att när vi har två faktorer så här, två saker gånger varandra, vi räknar ju parentesen som en enhet och det blir noll, så måste ju antingen den ena vara noll eller den andra faktorn vara noll, annars kan det aldrig bli noll. Så att här får vi den första lösningen, nämligen att den ska vara noll och den ekvationen är redan klar. Däremot kan vi redan nu analysera, kan x vara noll? Nej. Så sätter parentes. Då får vi ingen cylinder om x är 0. Sen har vi tydligen en annan extrempunkt. Den är 2,8 pi minus 3 pi x är lika med 0. Och så löser vi den.
3px. Flyttar jag över dit så det blir positivt, så har vi 12,8 pi där. Dela med 3pi på båda led. 12,8 pi delat på 3pi. Vad får vi x till då om vi utför det där? Cirka 4,3 cm. Så där har vi en extrempunkt. Vi måste nu bara avgöra om det där är en maxpunkt. Annars är vi klara. Då ska vi vika så att vi får det här innanmåttet till 4,3 cm. Tar vi 6,4 minus 4,3 så får vi ju det måttet. Så vi är i princip klara här. Vi ska bara dubbelchecka att det där x-värdet verkligen är en maxpunkt, för vi ville att vi skulle ha så stor volym som möjligt. Då ska det här vara en maxpunkt. Så där x är 4,3 cirka vet vi att vi har lutning 0. Och så kan vi ju då ta, sen vet vi att vi har en annan extrempunkt vid x är lika med 0, så jag kan ju inte passera den, så jag får ta x är lika med 1 kan vi ta där och x är lika med 5 där. Och ersätter vi en etta här i derivatans funktion där och där, så kommer det visa sig att vi får ett positivt värde. Då kommer vi ersätta en femma med x där och x där, så kommer det visa sig, ni får dubbelchecka detta hemma, så kommer det visa sig att vi får en negativ lutning efter. Så ett positivt, där har vi vår extrempunkt, negativt. Det rörde sig om en maxpunkt, alltså vi har en maximal volym där. Så ett svar. Vik så vi får en radie på 4,3 cm. Då får vi störst volym. Mycket bra uppgift. Låt oss titta på uppgifter som handlar om andra derivata. Andra derivata kommer i många fall göra så att vi slipper göra en teckentabell vad det gäller derivatan för att avgöra om det är max- och minpunkter. För att om vi först analyserar, vad är det andra derivatan beskriver? Jo, andra derivatan beskriver ju hur derivatan ändras. Det vill säga huruvida lutningen ändras i positiv eller negativ riktning. Och då tänker jag personligen på följande sätt. Ni kan tänka hur ni själva vill. Men låt oss säga att vi har en maxpunkt. Hur ändras lutningen i den här maxpunkten om vi tänker oss till höger? Det är alltid så vi tänker. Lutning tänker vi till höger. Och förändring måste man också tänka åt höger. Så hur förändras lutningen för den här kurvan när vi går till höger? Ja, lutningen blir ju mindre och mindre och mindre här, va? Så att förändringen måste alltså vara negativ. Det vill säga andra derivatan måste vara mindre än noll. Och andra derivatan tecknar man som f-bis, kallas det där. Har vi bara ett streck så är det ju f-prim, det är derivatan. Så att här har funktionen, just i det här, den x-koordinaten där, har vi ett värde som är mindre än 0. Då har vi en maxpunkt. Så att i andra derivatan vid en viss x-koordinat mindre 0 så har vi en maxpunkt. Det vill säga lutningen förändras negativt. Det är det som andra derivatan tecknar. Har vi då tvärtom, säg att vi har en minpunkt. Om man tänker sig, hur förändras lutningen i den här punkten? Ja, lutningen den kommer ju här, den är ju negativ där och blir positiv här. Så att lutningen den ökar ju när vi går till höger här. Så därför måste f bis av x, det vill säga andra derivatan, vara större än 0. Då får vi en minpunkt. Så att om f bis av x är större än 0 kommer det generera en minpunkt. Och detta gör att vi slipper göra ganska krångliga teckentabeller. Däremot, om vi får att
om vi får specialfallet när fbis av x är lika med 0. Då måste vi göra en teckenstudie. Måste teckenstudie göras. Teckenstudie för derivatan då. För att avgöra vad det är för slags punkt. Det kan vara en kan röra sig om en terrasspunkt i de här fallen. Men är fbis mindre 0 så är det alltid en maxpunkt. Och är fbis större 0 så är det alltid en minpunkt. Låt oss titta på en schysst uppgift här nu då. Så det där var bara lite så att ni hänger med på vad vi sysslar med. Använd andra derivata för att bestämma eventuella extrempunkter för den här funktionen. F av x är lika med x3 minus 3x2 minus 9x plus 7. Vi gör som vanligt för att hitta de här extrempunkterna. Vi deriverar funktionen. Det här kan ni som ett rinnande vatten och jag behöver inte förklara hur deriveringen går till. Men där har vi korrekt derivata. Vi sätter derivatan lika med 0. Vi kommer nu hitta de x-värdena där lutningen är 0. Eftersom att derivatans funktion betecknar lutningen så sätter vi lutningen till 0 här. Eftersom att vi vet att extrempunkter och terrasspunkter har just lutning 0. Vi delar med 3 här. Får vi x i kvadrat minus 2x minus 3. Så kör vi PQ på den där. Vad får vi då? Då får vi 2 genom 2 plus minus roten ur 2 genom 2 kvadrat. Och sen har vi konstanten med ombytt tecken. 1 plus minus 2 genom 2 är 1. 1 upphöjt med 2 är 1. 1 plus 3 är 4. Roten av 4 är 2. Så här får vi våra lösningar. 1 plus 2 är 3. 1 minus 2 är minus 1. Då vet jag var vi har våra extrempunkter. Nu är jag intresserad av deras y-koordinater innan jag kontrollerar vad det är för typ av extrempunkter. Så att vi pluggar in våra x-koordinater då i originalfunktionen för att få ut y-värdena. Inte f av x, f av 3. Förlåt för det, f av 3. Då pluggar jag in en 3 i min originalfunktion här istället för x. Och vad får vi då? Då får jag tjuvkika. F av 3 blir minus 20 har jag räknat ut. Ni kan kontrollera det själva. Så där har vi x, y. Så en extrempunkt är 3, minus 20. Sen så pluggar vi in minus 1. Det är vår andra extrempunkt här. Pluggar vi in minus 1. Var försiktiga när ni har minustal som ska höjas upp så att det blir rätt med tecken. Räknar man ut det där så får vi att det blir 12. Så att pluggade in det x-et, fick ut det y-värdet och då blir vår andra extrempunkt minus 1,12. Och innan då så har vi gjort en teckenstudie med hjälp av derivatan här. Men nu ska vi jobba lite alternativt med andra derivata. Då deriverar man derivatan. Så vi gör ytterligare en derivering här. Här har vi f' av x. Så att vi kommer fortsätta här. Jag skriver om f' av x igen. Bara så att vi ser den. Och så deriverar vi. Och då får vi fbis av x som man kallar det för. Eller andra derivatan. Då får vi 6x minus 6 om vi deriverar det här paketet. Och så ska vi utnyttja den här informationen som jag har här uppe. Och vilka x-värden är vi intresserade av att kika på andra derivatan? Ja, det är när x är 3 och det är när x är minus 1. Det är mina två extrempunkter. Och då räknar vi ut fbis av 3 först då. 6 gånger 3 blir ju 18. 18 minus 6 är ju 12. 12. Och 12 är ju större än 0. Och har vi en andra derivata som är större än 0 så kommer det vara en minpunkt. Så det här genererar då. Vilka snygga pilar det är. Det här kommer generera att den här punkten då 3 minus 20.
är en minpunkt. För att andra derivatan var större än 0. Andra derivatan större än 0 kommer generera en minpunkt. Minpunkt. Och den är klar. Sen tittar vi på f bis av minus 1 som är vårt andra extrempunkt här då. Och pluggar vi in det så får vi minus 12. Vi sätter in minus 1 här. 6 gånger minus 1 är minus 6. Minus 6 blir minus 12. Minus 12 är mindre än 0. Så gör vi en lika snygg pil igen. Vad innebär det? Har vi en andra derivata som är mindre än 0, då måste det vara en maxpunkt. Så att den här minus 1, minus 12 punkten är en maxpunkt. Och detta, att jobba med andra derivatan, är oftast ett smidigare och snabbare sätt än att göra en teckentabell. Det var det. Liten korrigering här. Jag ser att det blir fel. 3 minus 20 har ju den som koordinat. Så ni inte blir förvillade. 3 minus 20 har ju den här minpunkten som koordinat. X y-värd. Här har vi en trevlig grafisk uppgift. Jag läser den. Vilken av graferna som jag har ritat upp här representerar en funktion f av x med egenskaperna som kommer här då? F av a ska vara större än 0. Jag tycker vi stannar upp och analyserar alla de här enskilt. Vad betyder det här? Jo, att där x-värdet då är a och där a-et, x-positionen, är utsatt på alla de här graferna. Vid det x-värdet så ska vi ha ett y-värde som är större än 0. Vid samma x-värde, a då, så ska lutningen vara 0. Vilket innebär att vi måste ha en extrempunkt där. Eller terrasspunkt. Och andra derivatan vid det här x-värdet ska vara mindre än 0. Innebär att om vi hade en extrempunkt, det sa vi att vi hade eftersom att f' av a är 0. Så ska den här extrempunkten i så fall vara en, andra derivatan är mindre än 0, då ska det vara en maxpunkt. Och då ser ni bara att vi, om vi tittar på de här, vi vet att det måste vara den sista här nere. Vi kan väl döpa dem till graf 1, 2, 3 och 4. Eftersom att andra derivatan skulle vara 0. Men vi checkar ändå på alla de här, för jag tycker det är en riktigt bra uppgift. Om vi bara tittar på den här då, vi kanske kan köra uteslutningsmetoden. F av a måste vara större än 0. Då ska y-värdet vid x-koordinat a vara större än 0. Den här grafen, om jag hade ritat den korrekt, så skulle den toucha x-axeln, vilket innebär att f av a är lika med 0 för den första funktionen. Och den fick inte vara lika med 0, den skulle vara större än 0, så då kan man stryka den. Här däremot så ser ni att vid x-koordinat a så har vi definitivt en y-koordinat som är större än 0. Det har vi här uppe, va? Här med har vi en y-koordinat för den punkten som är större än 0. Den, där har vi ju en höjd som är mer än 0. Och även här har vi ju en höjd som är mer än 0. Så att man kan stryka graf 1 när man har checkat den första. Sen går vi till nästa. F' av a ska vara lika med 0. Vi ska ha en extrempunkt av något slag, eller terrasspunkt, där x-koordinaten är a. Ettan har redan strykit, så den skiter vi. Den här tvåan då, titta på a. Har vi en extrempunkt där? Nej, det har vi inte. Så då kan vi stryka tvåan. Titta på trean här. Har vi en extrempunkt vid x-koordinat a? Jajamän. Titta på fyran. Har vi en extrempunkt där x-koordinaten är a? Yes, så det är bara de här två som är kvar. Och så tittar vi på den sista, som vi kunde börja titta på och utesluta alla utom den sista här då. F bis av a ska vara mindre än 0, då måste det röra sig om en maxpunkt. Det här var en minpunkt, då kan vi stryka den, så det måste vara 4. Så svar nummer 4. Vi fortsätter i andra derivatans förlovade land. Och titta på en ny uppgift som jag också tycker är jättefin. Skissa grafen till en funktion som har följande egenskaper. F' av 0 ska vara lika med 0. F' av 4 ska vara lika med 0. F bis av 0 ska vara mindre än 0. F bis av 4 ska vara större än 0.
tänker översätta de här i fina meningar, vad de faktiskt betyder. Om vi börjar med det första, f' av 0 ska vara lika med 0. Du säger lutningen där x är 0. Vi kan säga så här, för vi pluggar ju in x-värden alltid här, va, i funktionen. Så 0,4, 0,4, det är x-koordinater. Så där x är lika med 0, det är den nollan. Har vi lutning 0? Lutning 0, och vad innebär det? Jo, där har vi en extrempunkt. Där har vi en extrempunkt. Så där ska vi ha en extrempunkt, eller terrasspunkt. Jag skriver inte ut det. Kan ju vara en terrasspunkt nu. Det får vi se. F' av 4 är lika med 0. Innebär ju där x för vår funktion är 4. Har vi återigen lutning 0. Eftersom det är de deriverade funktionerna här, de beskriver ju lutningen. Har vi lutning 0. Så där ska vi också ha en extrempunkt. Extrempunkt. Sen så här då, f-bis av 0 ska vara mindre än 0. Innebär ju återigen där x är 0. Och vi nu vet att där x är 0 har vi en extrempunkt. Så då kan vi dra följande slutsats. Det är inte per automatik att när f-bis är mindre än 0 har vi en maxpunkt. Men när vi vet att vi har en extrempunkt där x är 0, då vet vi också att det här innebär att den extrempunkten är en maxpunkt för att andra derivatan är mindre än 0. Så där x är 0 har vi en, eftersom andra derivatan är mindre än 0 så blir det en maxpunkt. En maxpunkt. Och lika så här då, där x är 4. Eftersom där x är 4 vet vi också att vi har en extrempunkt. Och sen så säger andra derivatan vad det är för typ av extrempunkt. Andra derivatan är större än 0, då blir det en minpunkt. Då kan vi väl skissa den här. Varför kan man inte rita ut den här exakt som det ser ut? Då kan man fråga sig, ja, vi vet inte hur de här extrempunkterna ligger i höjdled, bara i sidled. Så därför får det bli en slags skiss. Men det kan vara nog så gott ibland. Där x är 0 ska vi ha en maxpunkt. Här har vi x i 0, va? Så att den maxpunkten är där. Och där x är 4 så ska vi ha en minpunkt. Ja, den kan vi väl sätta där. Vi vet ju inte hur de här ligger i y-led. Men vi vet att där x är 0 ska det finnas en maxpunkt. Där har vi den. Och där x är 4 ska vi ha en minpunkt. Där har vi den. Så det här var en skiss av funktionen f av x. Den har de egenskaperna som står här. Bra uppgift.